Glimt Sport presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Peab. Ja, här sitter vi inne på golvet i Colorama Arena där det ska spelas, där det alltid spelas innebandy matcher, men framförallt så är vi fram emot en match den 2 mars här som ju vi på Glimt och ni på Karlstad innebandy och även Peab är med och roddar. Mm. Ska bli kul. Vad tycker du om så här långt om eran säsong? Ja, men snackar vi här så får man ju vara jättenöjd. Vi är ju i serieledning och gjort riktigt bra matcher här på slutet mot både Varberg och Lindås och även lagan borta. Så att då får man vara jättenöjd. Damerna har det ju lite kämpigare, så är det ju. Ligger under strecket. Ja, tycker inte att vi ska behöva vara där. Jag tycker vi har lite bättre material än så, men det är jämnt. Nu gjorde de en jättebra match här i helgen som var, slog Pix på hemma. Det var fantastiskt bra, så att förhoppningsvis är vi på rätt spår även där då. Mm. Klubben i stort är ju en jättestor klubb, det här kanske den största under vintern med vintersport här, och det är många som inte har fått lira och sådär, och hallen har inte varit så lik riktigt. Nej, så är det ju. Det är ju jättesynd om 90% av medlemmarna, kan man ju säga. Vi har ju över 800 medlemmar som spelar, och just nu är det ju bara dam- och herrlag som får spela matcher då. Allt övrigt står still, så det är klart att man lider med ungdomarna som inte får spela matcher, såklart. Nej, vi ska ju räkna in hur många som helst innebandy, för det är ju innebandy. Men spelar man med jobb, där spelar man på alla möjliga ställen, fritidsgårdar och hela vägen. Så folk vet hur det går till. Så är det ju, absolut. Så att, nej, jag lider med alla som inte får köra, såklart. Men förhoppningsvis då, så nu har ju de unga fått börja träna igen i alla fall. Så att vi får väl tro att det kanske i mitten på mars här kanske får bli lite seriematcher också. Då håller vi tummarna för. Och annars brukar de ha publiktryck på läktaren också. Det är klart att det kan ju vara någon poäng ibland. Gör man ett så får publiken i ryggen, kan det bli ett till. Ja, men det är klart att killarna och tjejerna märker stor skillnad. Det är ju naturligt. Så är det ju. Det blir lite som träningsmatcher, brukar de säga ibland. Och det är klart att det vill man ju inte ha. Så är det. Men nu då, så 2 mars här. Du kan väl berätta om den matchen här? Ja, vi brukar ju ha, precis som många andra föreningar, en sån här sponsormatch där sponsorer då lägger en viss peng för alla åskådare som är på plats. Men nu kör vi det via Glimt TV istället, vilket vi är väldigt nöjda med. Gratis sändning. Glimt och Peab är det tillsammans med oss då, som står för detta. Och vi behöver ju naturligtvis de här pengarna som vi normalt sett får på en sponsormatch, behöver ju vi ändå. Så då har vi tänkt att publik som sitter hemma i soffan köper en matchbiljett. 50 kronor swishar det. Då får man se matchen gratis naturligtvis, men man är även med på ett lotteri som vi har tillsammans med våra partners, några av våra partners. Kan nämna några som är med: OKQ8, Svea Paddel, Blackstone, Steakhouse, Coop och ja, med fler helt enkelt. Det här är ju det blir ju lite speciellt, men alltså Glimt TV når ju 130 000. Jag sappade till, jag kom hem. Vi kommer att kunna se oss via glimt.tv, även om du inte bor i Värmland, så möjligheterna här för många att se matchen, det är ju, de är betydande. Ja, så är det ju. Det kommer att bli en riktigt bra kväll. Så det är jag helt övertygad om. Så att, ja, vi ser jättemycket fram emot det här. 50-lapp kommer det att kosta. 50-lapp, och köper man, swishar man en hundring, så har man ju naturligtvis två lotter då, till det här lotteriet och så vidare och så vidare. Då. Så att och inte blyga, stanna inte vid 50 utan kör på lite där, så mer chanser, mer vinster. Jag vill gå på laget igen här. Det har ju tidigare varit bröderna Kolling här som har drevet detta nu i 10 år, men det kommer fram några fler yngre killar också då, som är med och gör mål också då.
Ja, men det, så är det ju. Även om det fortfarande är Adam som är i toppen av poängligan. Så... Jag funderar här för ett tag sedan. Går det tryggt för nu gjorde han 8 mål på 2 matcher sedan. Ja, precis. Nej, men han är ju fantastisk. Men visst, det där kommer Johan Palmqvist, född 0-0. Gjort mycket mål här. Vi har fler som börjar på tugga igång, men de är inte riktigt i kapp, Adam, där de inte, men visst, det kommer ju. Sebastian Säker, Benjamin Middleton, ja, det finns fler. Den här matchen, den andra mars. Andra mars här då. Vi kommer ju snacka upp det här en stund före. Där kan ni följa oss i sociala medier och även på Glimt.tv eller även på er hemsida då, så vi kan absolut se när vi kommer dra igång den där vi kommer ha lite gäster och så. Mm. Ja, men det ska bli kul. Ser vi fram emot. Robin Lennartsson här som är lirare ny för i år här i Karlstad innebandy. Vad säger du här inför den här matchen? Ja, det ska bli kul att få möta Lillån igen. Borta mot dem så krossade vi dem. Vi spelar ut dem ganska ordentligt. Så jag hoppas det blir likadant igen. Det har varit en bra säsong. Ja, det tycker jag. Nu mot slutet har vi börjat kunna stänga matcher när vi leder dem också. Till skillnad från i början av säsongen. Det går för toppen. Det går för toppen i tabellen. Det gör vi. Glimt Sport presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Peab.